Och det är ju många som har velat vara med och ta lite av äran åt sig när den onde diktatorn Gaddafi nu är störtad i gruset, har bitit i gräset, satt sin sista potatis. Men om den bistra sanningen ska fram så är det väl så att västerlandet har haft många tillfällen efter 1945 att stödja demokratiska rörelser i Nordafrika eller Västasien. Och i valet mellan demokrati och olja så har västerlandet alltid valt olja. Jag kan inte heller låta bli att notera att det är den tredje arabiske antivästliga ledaren som nu blir mördad på kort tid. Saddam Hussein, Osama bin Laden och Muammar Gaddafi. Vi har fått lära oss att de är, eller var, onda män. Och det var de också. De mördade, torterade, invaderade andra länder, höll sina undersåtar i herrans tukt och förmaning. Till skillnad från till exempel USA, eller Storbritannien, Frankrike, som inte har invaderat andra länder. Som inte har torterat folk och vars ledare är goda män och stundtals kvinnor. Det finns ju numera två stycken företrädare i det borgerliga blocket som har Margaret Thatcher som sin idol. Inte bara Sofie Arkelsten, utan också, vad fan heter hon, Löv. Heter hon i förnamn? Va? Annie Löv. Det goda med att hålla dessa diktatorer under armarna, som västerlandet ju har gjort sedan andra världskrigets slut, har varit att man har fått tillgång till olja. Men det är inte den enda fördelen. De rikedomar som då har hopat sig hos eliten i de här länderna och oljekällorna som är upphov till rikedomarna måste ju också försvaras, inte minst mot den egna befolkningen som kanske inte riktigt tycker att den här fördelningspolitiken är den maximala. Då kan man köpa vapen för att försvara sig med. De vapnen kan man köpa hos västerländska vapenfabrikörer. Då har vi liksom gjort pengar först på gungorna och sen på karusellerna. Det är ju jävligt smart fixat alltså. Hade jag ett plektrum någonstans. Nästa sång är skriven av en 22 år gammal. In i helvete, jävla, skitförbannad Bob Dylan. Jag tycker låten passar mig precis. Ni som tjänar på krig, på att människor dör. Ni som tillverkar vapnen, som slår ihjäl och förstör. Ni som säljer gevären och kanonerna med. Jag vet var ni finns, jag vet vem ni är. När ni sitter bakom skrivbord, eleganta kvarter. Och ni leker med världen, som har världen med er.
säger alltid någon annan. Någon annan än mig som ska marschera och dö era smutsiga kniv. Här är alltid och många som ni skickar snabbt medan ni sitter hemma i era slott och palats talar om ära. Ni talar om mod och det enda de får är gitche och ångest och blod. När ni hycklar och ni ljuger och ni kör era spel. Men jag kan se vad vi ger dem, era lögner och svek. Ni talar om frihet och så handlar det bara om superprofit. När ni skickar musiken mot kvinnor och barn, mot gamla och sjuka som inte har något förslag. Fast det är klart ni slipper ju höra de sårade skrik. Och ni fruktar vår framtid och våra ofödda barn med bakterier och gifter, med plutonium och våld. Tror ni silver och guld kan köpa er fria ifrån ansvar och skuld? Tror ni era viktiga vänner kommer att få er till hjälp den dag när ni brinner i helvetet sen? Ja, jag hoppas att ni dör och att det inte går fort, att ni får pinas och plåga för allt det ni har gjort. Den dag när ni dör, jag ska gå dit där ni ligger och jag ska pissa på er grav. Bob Dylan och Mikael Wiehe.